Strax dags för första kvartsfinalen mot Linköping, tankar? Ja, men att det ska bli riktigt roligt. Man har gått och väntat nu hela säsongen liksom på att det äntligen ska dra igång, och ja, nu är vi här, så det kan inte bli mycket bättre. För nytillkomna, vad skiljer en grundseriematch och en slutspelsmatch? Ja, vad skiljer? Det är förhoppningsvis lite högre intensitet, lite tuffare, lite mer tjuvknep och sånt där. Lite mer känslor helt enkelt. Det gäller ju att slå ut sin motståndare liksom, så man försöker väl med alla möjliga medel liksom för att lyckas med det. Såklart så mycket mer känslor, och det brukar även smitta av sig till publiken också, så det brukar kunna bli roligare matcher rent atmosfärmässigt också. Vad tror du blir för matchbild? Ja, men jag tror både vi och Linköping gillar att äga boll och vara rädda om bollen och vara noggranna liksom, och jag tror att, och det kommer nog bli fallet också liksom, att det kanske kommer vara lite avvaktande till en början liksom, för att man inte vill bjuda på någonting extra, men jag hoppas att vi i det läget då liksom tar tag i det och dominerar som vi kan göra liksom, och att vi sen kan göra några mål, rida på den vågen liksom, och ta vår första seger. För egen del känns som länge sedan nu, men har du några kopplingar kvar till Linköping? Jag tänkte faktiskt på det här om dagen, att jag har inte sett mycket koppling kvar. I alla fall inte om man ser till laget, då är det bara 3 spelare eller något sånt där som är kvar sen jag var där. Men det är lite folk runt omkring sen när man är där som morsar, och så jobbar volontärt runt. Så lite känslor finns det väl ändå kvar, och det är alltid kul att möta dem. Hur ska du se till att vara maximalt förberedd för matchen? Men det blir ju de vanliga sakerna, tänkte jag säga, att äta, sova, dricka ordentligt, så att man rent fysiskt är i fin form. Men sen gäller det också det här att studera motståndarna lite extra. Man kommer möta samma spelare varje byte i stort sett nu under x antal matcher liksom, och titta in dem lite noggrannare och se vad de gör, vad de gillar, vad de inte gillar, och förbereda mig på så sätt, och sen kommer jag vara redo. På tal om studera, du studerar ju annars. Hur blir det med studierna under slutspelstider? Ja, de får vi ta lite stryk så här. Det är svårt att hålla fokus på ekvationer och allt vad det är liksom. Så det läggs lite på is nu. Fullt fokus här på slutspelet, så får man ta upp det sen när det är klart där. Det brukar bli rejäla publikfester. Har du någon hälsning till alla supporters? Men att fan, det är som sagt att det här vi har gått och väntat på. Jag hoppas det kan smitta av sig också på publiken, och också sagt så här, var inte rädd och låt där ute liksom. Vi behöver den energin liksom som vi får utav er till för att vinna matcherna liksom. Så skrik så mycket ni kan. Vi ska göra det tillsammans.